Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. 3 har lämnat fältet. 3 Henke Diablo snabbast iväg för 1 Oktober Kronos, 5 American Idol utifrån nummer 7 KLM By Me The Moon. 3 Henke Diablo får 7 KLM By Me The Moon på utsidan som strax är i ledningen. 3 häst 1 Oktober Kronos. Sedan finns invändigt 6 Caddy Eagle, utvändigt nummer 5 American Idol. Nummer 7, KLM, By Me The Moon är i ledningen, före nummer 3, Henke Diablo. Första 500 meterna efter en 10,7. Tredje par invändigt för 6, Caddy Eagle, första häst i andra spår, nummer 1, Oktober Kronos. Sedan är det 9, Lidy Thompson och 5, American Idol på utsidan. Invändigt sedan 10, Nice Little Lärt, i andra spår, nummer 2, Rambo Flex. I rygg där finns 4 något då, så sedan avslutar 8 Skirocco Sisa. Nummer 7 KLM By Me The Moon leder. 1 Oktober Kronos första häst i andra spår. I rygg på ledaren nummer 3 Henke Diablo. Strax fram vid första 1000. Då har de öppnats efter en 14,3. Vi börjar sista varvet. Nummer 7 KLM By Me The Moon, 1 Oktober Kronos, före 3 Henke Diablo och 5 American Idol. Sedan är det 6 Caddy Eagle, 2 Rambo Flex. I fjärde par invändigt hittar vi sedan 9 Lidy Tom, har utvändigt 4 något ås. Sedan avslutat 10 Nice Little Lärt som har 8 Skirocco Sisa utvändigt. På sista bort till långsidan 7 KLM, By Me The Moon, halva längden före 1 Oktober Kronos. Där bakom 3 Henke Diablo och 5 American Idol. KLM, By Me The Moon, 1 Oktober Kronos, före 3 Henke Diablo, 5 American Idol. Kommer angrepp från nummer 4 Nogat Ås, följs då i rygg av 8 Skirocco Sisa. Sida vid sida, mitt i slutsvängen, nummer 7 KLM, By Me The Moon och 1 Oktober Kronos. Där bakom finns 3 Henke Diablo och 5 American Idol. Sida vid sida, början av upploppet, 7 KLM By Me The Moon och 1 Oktober Kronos som kopplar grepp här mitt på upploppet. 1 Oktober Kronos går ifrån med någon längd här sista biten och är på väg mot segern. Nummer 1, Oktober Kronos. Oktober Kronos heter vinnaren i kvällens sjätte lopp och Peter Untersteiner är på väg mot vinnarcirkeln som tränare och kusk till Oktober Kronos. Gratulerar Peter. Tackar. Varit lite si och så med resultaten tidigare år, men då gick det vägen. Ja, han var med i silverdivisionen här under vintern och placerade sig hyggligt emellanåt, men blev lite sliten på kuppen och har fått vila sig, och nu har vi tränat upp han igen och han visar idag att det är löpglädje kvar i han, bara han är fräsch i kroppen, och det var han verkligen idag, för han travar ju bättre än han brukar. Mm. Ja, du hade inte fuskat med träningen i alla fall. Nej, han kändes så fin så jag ville gå ut och tävla, för han kändes så stark idag och ja, det blev ju rätt taktik idag. Mm. Han visar att han har glöden kvar som du säger och ser fram emot en bra sommar med honom. Ja, han är i såna här lite vanliga lopp och kanske vi provar i silver så småningom också. Men han har ju en säregen stil, men en härlig fighter, så han gör alltid sitt bästa. När hade du koll på ledaren? Ja, jag tyckte jag var 500 kvar, men så visste jag inte vad de hade bakom. Men då kändes han väldigt fin. Mm. Sigge Silvio på dagens dubbel, vad säger vi om honom? Värmde är helt okej och verkar ta loppen vettigt nu, och idag ska vi plocka av skorna, så vi hoppas att det ger en liten effekt, så han borde vinna när så. Och på söndag så ska du upp och försvara titeln i Oslo Grand Prix med BBS Sugar Light. Hur känns det nu efter elitloppet? Jo, jag är nöjd med hästen, men tyvärr fick vi ju spår långt ut nu också, och sen är det väl ännu bättre motstånd i år än det var i fjol, så det ser ju tufft ut på förhand, men vi är med och han är bra, det vet vi, och han kan tjäna en bra slant. Vi får se, det blir spännande. Absolut. Grattis till det. Tackar. Peter Untersteiner och Oktober Kronos i V64 3.